Hej och varmt välkomna till ännu en video med Husbils Annika. Egentligen heter jag ju Annika Eljeskog, men jag bor ju på heltid i min husbil, så därför har jag fått det här fina namnet Husbils Annika. Jag gillar det. Förra veckan berättade jag att på onsdagar kommer jag posta lite kortare videos där jag letar i mitt arkiv och svarar på specifika frågor. Denna video blir lite längre denna veckan. För jag vill gärna visa att livet i husbil inte alltid är fina solnedgångar, vackra utsikter och problemfritt. Jag vaknade upp i måndags morse och hade helt slut på mina batterier. Allt har löst sig, men jag tänkte ni får hänga med och se vad som hände den dagen. Nej, jag var inte sådär jättemunter på morgonen. Nu har jag stora problem. Batterierna är helt döda. Så att jag inte ens lampan på 12 volt lyser. Alden har lagt av. Allt här inne är dött. Nu måste jag försöka ta mig ut. Bort till min kompis Kristoffers balkong. Jag kan inte ta upp trappan. För jag har ingen ström. Jag har värme på grund av dieselvärmen. Jag har pratat med Farouk på morgon och han säger att så länge det är varmt där inne så har det inte alldeles frusit i alla fall. Men det är is. Och jag ska ta mig över den här snön med mina sommardäck. Och hela bilen är helt insnöad här. Alltså, det är helt fullt här. Hela bilen är en enda is. Det är alltså jättemycket vatten under bilen. En ny erfarenhet. Tredje vintern i husbilen. Jag har aldrig upplevt detta förut. Nu ska vi se om jag tar mig över den här vallen här. Och jag ska köra bara några meter dit bort i hörnet ska jag. Se, nu har vi fått i sladden där uppe. Står jag väldigt nära så. Och hoppas att folk kan komma förbi mig här. Och det tror jag. Och så får vi stå här och ladda. Nu är det. Hej. Jag kommer in i bilen också. Efter att ha stått en liten stund där vid balkongen och laddat så insåg jag att det är måndag. Det ska inte börja töa förrän på onsdag, torsdag. Och jag kunde inte stå kvar där vid balkongen. Det var ju folk som bodde där. Jag tittade ju rätt in i en annan lägenhet. Så efter mycket om och men bestämde jag mig för att köra hela vägen från Tidaholm ner till Göteborg på mina sommardäck. För jag behövde komma till Farouk och få hjälp nu. Ja, hela vägen. Vi batterierna, om hur batterierna mår. Hur mycket kapacitet har den? Jag tror de är döda. De finns inte längre. Nej. Man har väl ingen aning om hur länge. Vi har ju inte bytt av sedan jag köpte bilen. Nej, men då testade jag. Och då var det ganska okej. Ja. Men det var 3 år sedan ungefär, eller hur? 2 år sedan drygt. 2 år sedan var det. Mm. Så
Ska vi se vad säger du. Den där har ingenting med laddningen att göra. Den bara visar vilken procentvis batterien mår. Ja. Röd stod det. Det är replace står det. Men den ger fortfarande 66% av sin effekt. Men replace. Byt. Så att se vad. Men betyder, jag kan fortfarande testa om ladda en gång och kolla. 66% fortfarande. Alltså vi byter när den är 50% okay. av sin effekt. Var den värre? Den var på 48%. Oj, är de olika? Men fortfarande tycker jag att alltså, det är inget, de skulle fungerat. Ja. Så det är något annat som, det är fortfarande 50, alltså 48 eller 60% av sin effekt. Fortfarande en del, så här ser jag, så ska vi se. Det kan vara som att de har inte monterat samma ålder precis. Ja. Blir good recharge, det är 60%. Men vad händer nu då? Bara för att du gjorde det så? Ibland kontakten är inte riktigt där. Så man får testa två gånger att de verkligen sitter rätt. Greppen på själva kontakten ibland. Så vi testar en gång till. Så egentligen... Är det inga större fel på det? Alltså de är slitna men fortfarande... Ja, replace. Den ser replace men det står 57% av sin effekt. Så den är precis på gränsen. Mm. Men då det skulle fungera i alla fall. Så det är något annat fel. Sen är batterierna slitna, det är de. De är inte nya, det visste vi från början. Ja. Är det batterierna går? Vad händer då? Vad är det som har hänt? Ja, alltså otroligt. Batterierna går som den gör. Sen måste vi testa hur länge den håller så här. Så nu testar jag om de laddar. Strömmen kommer in och laddar det. Och det är bästa sättet att vi kan till exempel både där vi ser och sen kollar vi spänningar går upp när den laddar. Ska vi se, 12 volt. Konstigt att det... Ja, allt var helt dött. Inga pumpar gick, ingenting. Nej. 12,68 alltså det, men naturligtvis du har kört flera timmar nu. Ja, två timmar har jag kört. 12,67. Ska vi se om den går upp när vi ansluter i ström? Ja. Ja, det gjorde det med en gång. Den håller på att ladda. Så den också... Ja, det är helt normalt. Så länge... Det är dieselvärmen som låter så. Det är dieselvärmen som den är på. Och de tar drar lite ström från batterierna i alla fall. Alltså det går på ström. Så den batterierna ger... Du, alltså, jag vet, du kan bilen, eller ni kan där med. Men du trycker på... Det är inte så att du inte är stängt på något sätt. Jag lovar, jag har inte tryckt på en enda knapp. Får man prata på kameran så att man ska inte lyssna till vad kunden säger. Jag har ju så mycket fjäng här också. Det som hade hänt var att den där 12 volt, den var av i morse. Men jag har ju inte rört det. Okej, men du gjorde så och hände ingenting alltså. Eller hur? Nej, det är testet. Jag trodde ju att den var på. Jag pratade ju med dig i telefon. Så sa du, är den på? Ja, jag har inte stängt av, sa jag. Nej, men... Om batterien är dåligt, så när den är spänningen går ner, då spärrar själva elektroniken. Ja, men det visste jag ju inte. Jag trodde ju att jag hade ju inte stängt av den. Nej, det var det som jag sa. Jag sa det på högersidan. Har du testat att den 12 volten är på? Nej, det gjorde jag ju. Jag sa att jag har inte stängt av den. Nej, jag tryckte inte på det. Men om man tömmer batterierna, då har du en... Alltså de flesta, 99% av elcentralernas uppgift, när den går upp under 10,8 och då spärrar den, alltså stänger den. Sen det var en ny lärdom, så att jag testade. Det var ju först nu när jag inte fick upp trappan, då gick jag och satt på den, för jag visste inte att den var av.
Alltså jag ser, nu håller de att laddas batterierna. Ja. Startbatterierna är lägre naturligtvis. Ja. Eftersom vi laddar ju inte någonting. Det laddas inte och där går till 14. Batterierna, ja. I morse när jag vaknade så alarm, den i mitten. Larmade. Den var röd. Batterierna att vara svaga helt enkelt. Eftersom du har kört, du har använt batterierna ganska mycket antar jag de där dagarna. Solpanelen fungerar inte. Nej, men jag har nästan inte använt någonting. Vad jag vet. Det är ju det som är så konstigt. Det är bara att sen är det viktigt att batterierna när det står kallt, då tappar de sin effekt. Men det har ju bara varit några få minusgrader. Vi kan ta det två nya batterier. Jag vill ju på säkra sidan. Någon gång måste vi byta dem. Ja, jag känner ju det. För att jag kommer frikampa mycket i vinter. Ja, jag kommer inte. Det är bättre att ha bättre batterier som håller. Trots allt då tycker jag de där fortfarande har en del att ge. Men det är precis på gränsen så att säga. Så då byter vi två nya batterier. Så vet vi på säkra sidan. Sen är viktigt, det byter vi två nya batterier och har ingenting att ladda, alltså vi laddar inte riktigt. De är efter en vecka, det blir samma sak. Så det är att vi måste se så att det måste fungera, solpanelen om man kommer upp, eller i ström, eller motorn. Ja. Motor igång, den laddar, men den är inte laddad så mycket igen. Det blir så men mycket, det är elverket vi måste fixa nu. Måste vi fixa. Ja. Elverket kan vi tända och låta den stå på och vi kollar varför den är stannat. Ja. Okej. Okay. Sen kan vi byta vinterdäck också. Ja, tack. Det kanske inte så dumt. Då förstår jag, men jag hade verkligen allt avstängt. Nej, jag bara vill... Ja. Den står där. Vadå står där? Den. Det är hon. Ah, och vet du vad? Jag drog den dit. Nästan dit upp. Ja. Det är hon. Jag kan ta en skruv rakt igenom. Oh my god. Jag tar en skruv. Men... Det var det jag gjorde. Olle var inte där alltså, eller? Nej. Han var ju på kamera, men vi såg inte. Jag hade inte satt den på on. Jag trodde man skulle dra hela vägen upp. Ja, men jag drog den nästan hela vägen upp. Nästan. Så då är det ingen fel på den nu då. Vad fasen. Där, jag hade den liksom nästan uppe på avstängt då. Avstängt? Nej, det är bra. Där hade jag det. Oh my god. Gör vi Malinki? Ja. Det är bättre för dig att stå där. Det lät så högt. Ja. Och jag ska montera här. Men jag är för kall om fingrarna. Här kommer ett vinterdäck. Ett dubbdäck. Men de är väl okej fortfarande? De är helt okej. Det var förra året vi bytte på. Ja, vi köpte dem förra året. Ja, så de är ingen rotation. Jag har glömt bort den om den är något. Det var väldigt rostigt. Bromshjulen? Nej, men där. Jaha, nej. Nej. Inte mer än normal. Nej. Faktiskt. Ja, men det är 20 år gammal. Men bromsarna ser bra ut. 20 år ung. 20 år ung, ja, precis. Det ser ganska okej ut. Aj. Aj. Aj, förlåt. Lilla fina, du får vara snäll. Det var inte snällt.
blött ner hela verkstaden. Titta. Nu kom kärran här med nya batterier. Och jag har plockat ut allt där. Äntligen har jag ställt det. Titta på det här stora taket. Var det med mig du pratade med? Ja. Var det stora taket? Den! Den stora har jag kört omkring med sedan i Spanien. Och här ligger alla mina grejer nu. Får jag flytta in det. Så. Samma som det var. Ja. Hoppningsvis lite nyare. Ja, hoppningsvis. Kan man veta det? Ja, det kan man veta. Ska vi testa? Ja, det är roligt att se. Kolla. Kan du mäta så att du ser att de är helt nya? Helt. Eller har de lurat dig på affären? Ja, det är hur de alla lurat mig. Ska vi se, den där är 830. Och det är 830. Ska vi se vad jag säger. Good battery. 100%. 100%. Så den där är gjort för 830 ampere. Den är planerat. Men den ger över 905 ampere. Alltså det är över 100 egentligen. Så den är överbra. Överbra. Oh. Alltid är det nött. Överladdat eller frusigt. Var de runda nu då? Då blir det... Ja, lite grann. Blir det runda. Och då, det är en tecken att den är frusit, så att säga. Vad vätskan i sig frusit och expanderat. Då sidorna blir runda. Men inte jätterunda. Inte mycket. Nej. Men jag kan visa om du vill titta. Här var det gott om batterier. Ja, det är gott om dåliga batterier. Är de dåliga? Men om du tittar här till exempel, till och med man ser ögon. Där. Man ser till och med jag. Att den är rund, va? Det såg jag. Där ser man direkt att den är rund. Så när det blir runda, då har den frusit. Okej. Vad tittar jag? Alltså, det är runda. Så ofta de blir runda. Man ser där det blir runda. Så att säga. Du, alla de här batterierna, ska du, kommer någon att hämta dem till dig? Ska, ja, de måste det lämnas på återvinning. Eller åt, de kör. Jag har liksom 3000 sådana små batterier som är slut. Ja. Kan jag lämna dem här? Batterierna måste man lämna. Men om de ska komma och hämta dem, kan jag ställa min lilla burk där? Ja, det kan du göra. De små batterierna som tar hand om dem. Det... Jag undrar, vad jag undrar det är om du har någon slags gubbe som kommer och hämtar. Ja, eller? Ja. Alltså, spillolja, spillglykol, batterier, metaller, alltså återvinns allting. Så att om jag ställer min låda så är det inget jobbigt extra? Nej, men vi ligger med de andra höjderna. Allting måste vi lämna, eller måste vi skriva? Du! Har vi glykol på golvet? Var någon som sa att inte Malenki skulle gå runt här? Det är inte mycket här. Nej. Där har vi flaskorna lite grann. Ja. Men inte in i runnit ner som är lite farligt för dem att de inte gör det. Men det är inte bra att de... Ja, ett par droppar händer inte så mycket. Men det är suckrat så ibland de tycker att det är roligt. Så det är oj, vill du hoppa in? Titta nu Malenki, får vi nya batterier? Ja, så roligt, vi får nya batterier! Nu när Farouk sa att jag kunde lämna mina batterier här, vill ni se? Det går ett och annat batteri. Och jag vet att det finns laddbara att köpa nu. Nu har Farouk sagt det och jag vet att ni kommer säga det. Så ni behöver inte berätta det för mig. Han behöver dammsuga efter mig. Annars måste vi ta barnbyxorna. Och Malenki gillar inte den.
Han vill inte ha badbyxor på sig idag när vi håller på att frysa ihjäl här. Vad den? Ja, vilken dum grej, va? Men det är bra. Nu ska vi se på batterierna också. Titta. Oh, oh. Titta. Det går nästan inte att lyfta. Ja, allting löste sig. Elverket bjuder jag på. Till mitt försvar. Det var, alltså förr i tiden när jag hade gamla bilar. Så när man skulle chocka så drog man ut chocken hela vägen ut. Och sen när bilen gick så drog man, stoppade man in chocken hela vägen. Det blev något snurr i mitt huvud där. Så att jag tänkte att ingen chock. Alltså den där av och på grejen fick jag till chock. Så att när den motorn på elverket gick bra så stoppade jag tillbaka det. Och det var därför det dog. Jag drog inte tillbaka det hela vägen. Därför gick det några minuter varje gång. Ja, jag lär mig hela tiden. Jag hoppas du också har lärt dig någonting nu på det. Jag lärde mig också att det finns någon slags mekanism som gör att när batterierna går ner och tappar helt. Så slås allting ut. Så det blev helt missförstånd. Farouk sa, har du satt på knappen? Och jag svarade hela tiden, jag har inte stängt av den. Jag visste inte att den stängde av sig själv. Så hade jag prövat att sätta på den så hade det kanske gått. Men jag har lärt mig många saker. Jag hoppas att du också har lärt dig någonting utav mina misstag. Då är ju allting gott. Nu har jag vinterdäck på. Snön är borta. Men jag har dubbdäck på. Jag har nya batterier. Jag vet precis hur elverket funkar. Så nu kommer jag klara mig. Ja. Tack för att du har tittat. Och jag hoppas du ser att allting löser sig. Om man bara kan ta hjälp. När man inte kan någonting om bilar. Eller så har du blivit hjälpt utav den här videon. Om du har blivit hjälpt av videon. Så blir jag jätteglad om du ger mig en tumme upp. Skriver en kommentar. Och prenumererar du ännu inte. Så blir jag ju förstås väldigt glad. Om du gör det. Ska vi bara se kort här på min utsikt. Jag står nu. Åh. Väldigt vackert. Vid havet i strax söder om Åsa står jag på en gratis parkering. Ha det nu så gott så ses vi snart igen. Hej då!